tänkte jag skulle prata lite grann om Pinnacle Duo från GSI. Ett otroligt litet kompakt utomhuskök. Hela kittet väger under 750 gram. Man kan ju tycka att det inte är speciellt mycket, men det är mycket, mycket mer än du tror. Vi börjar med förvaringen. Den är tät inuti, så den kan användas till att hämta vatten eller till exempel diska i. Oerhört praktiskt, plus att den förvarar ju naturligtvis sina grejer. Inuti så har jag även delarna till vindskyddet. Du har själva kannan med ett handtag och där klämmer du bara ihop handtaget och viker upp det. Och så låser det i fältläge och sen har du ju som ett värmeskyddande grepp. Du viker upp locket till exempel, då är det ju enkelt när du behöver lyfta. Det blir inte heller varmt, det här är ett plastlock. Du har en dränering på utsidan. Vilket gör det enkelt om du behöver hälla av vattnet, till exempel om du kokar någonting. Du har också även uppe på locket ett litet pyshål, eller ska jag säga, ett hål för ångan att tränga ut då. Det här är också som tips som jag kan ge. Vik det lilla hålet för ångan ifrån handtaget så att du slipper ha det så att det ångar alldeles vid handen. Då slipper du bränna dig. Vi går ner under locket. Namnet Duo kommer ju från att det är ett kök för två. Du får med två stycken burkar med lock. Locket är dessutom designat med ett litet klipp som gör att du kan använda det som en ja, typ en pipmugg. Det håller din mat varm lite längre eller dryck då. Om du tar av locket så inuti så ligger det en liten teleskopisk sked-gaffelkombination. Och naturligtvis är det ju två eftersom det är en duo. Jag förvarar min brännare inuti. Sen har du ju ett rejält skål för att äta ur. Men det är också en dubbelskål. Jag kan plocka så här. Har en för mat. Och ytterligare en. Den inre utav dem har en liten värmeisolering som gör att du kan hålla i den utan att bränna dig. Det är ju rätt bra med plats i de här, så ett tips är ju kanske lägga ner och beroende på lite vad du äter för någonting. Konservöppnare, en fällkniv är alltid bra att ha med sig när man ska till och laga mat om man vill spicea upp det med lite lök eller någonting annat. Lök, vitlök, perfekt. Kryddor och peta ner i förvaringen så har du allting med dig på en gång. Själva kitten är rymlig. Den rymmer en bra bit över liten. Den är teflonbehandlad och den är gjord så också att den värmer över hela. Så att du får ingen ojämn värme. Och det gör att allting då kokar upp lite snabbare. Jag ska ta och montera ihop den här rackan också. Gasoltuben. På med brännaren. Så jag kommer lite närmare och visa. För att fästa är själva vindskyddet. För att hålla själva vindskyddet på plats så på undersidan av armarna på brännaren så har du de här små hakarna som man hakar fast själva vindskyddet i så att det sitter fast i brännardelen. Du viker upp armarna rakt upp och får dem igenom själva basplattan. Viker ut armarna så långt det går. Och sen har du de spåren i själva plattan då. Där man ska pilla i och hänga upp basplattan i. Sådär, då har vi basplattan på plats. Själva vindskyddet är ju flexibelt bara för att det ska ta så lite plats som möjligt. Det är väldigt tunt och lätt också. När man ska montera ihop det så hakar du bara i de små klackarna. Tar ett grepp med tummen och pekfingret, håller ihop det. Och trär det i skårorna på benen som finns på basplattan. Ja just det, så glömde jag ju naturligtvis att vika ut benen på basplattan. De sitter ju sidorna, viks ut som en liten fällkniv bara.
Nu har vi allting på plats. Bara peta igång brännaren. Och köra. Och naturligtvis måste man ju ha med sig en riktig kanna så man kan ju koka kaffe när man är ute.